Ska du komma ner hit eller? Eller så står du uppe? Hallå och välkommen tillbaka till en vlogg i Smögen. Vad får vi göra? Vi ska sova 24 timmar i bilen. Eller vi ska inte sova 24 timmar direkt dock, men ni minns inte den filmen jag gjorde att bo i bilen 24 timmar. Det är ju det vi ska göra nu igen då. Men nu har vi en annan bil, en större bil. Och så är vi två. Kan bli trångt. Jag vet inte. Nej, men vi passar på att åka ner till Smögen och göra ett sådär äventyr igen då. För att många tyckte det var uppskattat med den jag gjorde innan. Så ja, nu är vi här nere på kvällen igen. Så är vi här hela dagen imorgon. Och gör lite oroliga aktiviteter. Vi ska bort till samma ställe vi sov, eller som jag sov innan. Du var ju inte med då. Nej, så vi, just nu går vi lite kvällspromenad och kikar omkring lite. Ser vad vi kan göra imorgon. Sen så åker vi upp till utsiktsplatsen lite senare sen och öppnar lite en flaska bubbel, tänker jag. Och bara mysa till det lite. Det blir roligt. Ja, ja, vi går ner och kollar. Vi tar en sväng på bergen här och kollar lite här på Smögen. Så får ni hänga med på det här äventyret. Och innan ni kollar vidare så kan ni väl tumma upp det här klippet då, redan nu då. För jag vet att den här kommer att bli bra. Så vi vandrar vidare. Vill du så bada imorgon eller någonting? Ska vi inte vara här eller? Nej. Jag vet inte hur det ser ut här borta dock. Men... eller vad det där är nu för någonting, jag vet inte. Vi får se. Sluta. Jag pillar dig i rumpan. Nej, du ska inte pilla dig i rumpan. Vad säger du? Dina kalsonger ligger där borta. Jag har inte slängt några kalsonger där. Jag har slängt dina kalsonger. Du har slängt mina, men mina är kvar i bilen. Det tror du. Ja. Ja, det gör ju lite det. Nu ser det som ett rött berg. Vi sitter faktiskt och kollar på solnedgången här nu. Vad är klockan? Den går ner exakt 10 där borta ungefär då. Ja, lite innan typ. Den är 21.53. Ja. Vi såg att solen var så jävla röd och så var den på väg ner, så det var ju lite mysigt att kolla det. Vad har vi sett solnedgången då? Vad tyckte du om det? Det är inte ofta man gör det. Nej, det gick väldigt fort. Ja. Så nu ska vi ta och sova i... bilen, ja. Vi behöver bädda först. Vilken otrycklig det blir här. Sådär, och så vi tar lite picknick. Eller picknick för att ta. Vi ska dricka lite bubbel här nu på stenarna utöver Smögen här nu på kvällen. Så då har vi köpt med lite melon, lite godis, vi har chips, du har nektariner. Och så har vi min smarta picknickväska med glas och bestick och det här grejer. Det är asmidigt ju, när man åker ut på sånt där. Och så har vi fått... en jättefin flaska bubbel utav min gammelfaster som vi ska öppna och dricka nu. Det tackar vi för. För jag har parkerat bilen och bäddat. Ja, precis. Det får ni se sen också. Det tog en stund. Ja. Men det stället som jag stod på innan var ju liksom upptaget överallt. Så att det gick inte så bra att ställa sig där nu. Men ja, fan kolla vad mysigt de har där nere. Vi måste fan skaffa sånt där också om vi ska i bilen, hänga i bilen och... ja, det var ett asgött. Så är det. Men vi tar lite glasbubbel så vi ska snart gå och lägga oss när vi har druckit där. Så jag sitter och går och myter lite. Så där, nu sitter vi i bilen. Nu har jag äntligen kommit in. Så där, nu sitter vi i bilen och myser in oss. Det är jättesvårt att visa hur det ser ut här nu, men vi skulle kunna visa imorgon hur det ser ut när det är bäddat och sånt då, innan vi packar ihop. Eller ja, det kan lika gärna vara så kan vi göra det hemma. Ja, kan hänga nyckeln så. Eller hänga den här. Ja, så vi har lite chips
var lite sånt där nu, så vi ska sitta och mysa en stund och så får ni följa med imorgon igen. Mm. Alltså, ja, det är det som ingår i bo i bilen i 24 timmar. Fan, varmt det blir nu. Det är inte bra. Nej, kanske måste vi vara ner dem här i alla fall. Får göra det lite grann bara. Ja, gör det. Så vi syns när det blir morgon igen, hörni. God morgon på er! Nu sitter jag här som jag gjorde för ett år sedan och satt och käkade gifflar och en cola som frukost. Nu sitter jag på samma plats, på den här utsiktsplatsen utöver Smögen och Kungshamn. Vi hittade inte rätt plats igår vi skulle sova på, så vi fick ju sova precis här nedanför där det var en plats då man kunde betala lite då för att stå på. Annars så hade vi utsiktsplatsen som är där. Som jag stod på i stort sett hela tiden egentligen förra gången. Men där vill jag inte stå just nu, så då fick det ju bli den här sidan då, och betala för. Det är lite blåsigt idag, men det kanske är skönt. Men det är klart jag är längst upp på toppen av berget, så det är klart det blåser där. Det förklarar ju en del kanske. Vilma sover fortfarande, vi ska väcka henne snart. Vi kan kolla in hur det såg ut när vi sov. För det syns inte så jävla bra i mörkret, så jag tänkte vi ska kolla en extra gång där. Sen, ja, jag tänker vi skulle gå upp hit, jag och Vilma, sen och käka lite frukost. Och sen åka tillbaka med bilen till Ica. Där jag ställde mig till den morgonen efter i förra videon. Och så låter jag stå där hela dagen, och så kan man gå på stan och åka lite båt kanske, eller lite såna här grejer. Vi får se, glass, käka mat. God morgon. God morgon. Vad gör du? Jag ligger på en krö. Det är skönt. Har du kunnat sovit då? Ja. Har du kunnat sovit då? Ja. Så där hörni, nu sitter vi här. Ska gå och käka frukost. Ser ju faktiskt fantastiskt ut. Med lite ostbröd och smörost. Du har din äckliga skinka. Vad sa du? Äckliga skinka. Vad sa du? Äckliga skinka. Och så lite juice. Och så har vi med oss picknickväskan som vanligt. Och kylbägen jag fick låna ut av min gamla faster. Hon bidrar med mycket idag. Känns som. Men det blir bra det här. Fläktar gött nu. Är du hungrig? Fåglarna vill ju fan ha våra mat. Man kan ju tro att de vill skit och typ jävlar vad nära han var. Vad han är. Om gör så här kommer han komma och ta den. Alltså. Nej men vifta inte upp, är du dum i huvudet eller? Ja men vadå? Om man gör så här. Ja fast, men Rasmus. Ja. Sluta. Så jävla nöjd. Ja, jag är nöjd. Du vet att om vi blir uppätna då tar de dig först. De tar inte mackan. Åh, jag trodde han var här. Ja. Nej. Inte riktigt än. Vad sa du? Inte riktigt än.
Var det gött med frukost? Ja, nu ska vi gå och lägga oss en stund. Nej, det ska vi inte alls det. Vi har sovit tillräckligt. Nej. Jo, då har vi. Fan, jag orkar inte. Men vad fan, vi har vaknat 5. Jag har lite smör i skicket. Ja, det gör det. Men vad i helvete, vad var det då? Brödsmulor, det är skit. I skon. Mm. Okej, vi sticker innan de jävlarna kommer igen. Mm. Alla fiskmåsar. Nu är vi på väg till Smögenbryggan igen och vi ska åka lite högfartsbåt. Mm. Kanske shoppa lite. Ja. Käka lite glass. Ja. Lite annars gott. Ja. Lite mat. Lite dicka. Mat. Jag vill ha en öl. Jag vill ha mat. Ja. Nu? Nej, inte än, men jag är jättetarig för att äta något gott sen. Vi tar det sen då. Ja. Vad ska vi göra nu då? Åka båt. Högfartsbåt. Så där hörni, då har vi äntligen avklarat en 24 timmars bilresa i Volvo. Det var en Volvo V70. Mm-hmm. Och vi sov här och det gick bra. Det gick mycket bra. Så vi har käkat pizza igen nu. Vi är ju såklart på väg hem. Så vi är inte hemma förrän vi typ 10 eller någonting. Mm. Men det är gött, vet du. Nej, men jag hoppas ni tyckte om den här videon och gör ni det så får ni tumme upp så kan vi köra en del 3. Fast kanske inte till Smögen utan till en ny plats. Jag funderar på Norge. Nej, men jag vill man tacka för sig då för den här videon så får ni väl tumme upp mer så vi kan få en till video. Tycker jag. Så blir det Liseberg och YouTube Races väldigt, väldigt snart. Ja. Så ha det gött hörni, så syns vi i nästa video.